lösningen på ungefär. Hörrni, förr i världen, om man läser litteraturen, så sades det att pingsten var en festandets tid. Det var mycket gökottor, papegojskjutning och majgrevefester. Är det någonting som ni tycker att vi borde införa? Ja, alltså, jag tycker papegojorna är ju en plåga i landet. Mm, ja. Och de måste hållas nere till antal. Ja. Och därför så tycker jag den här idén med papegojskjutning är bra. Men vad är en majgrevefest? Gökotta, ska jag säga. Vad är, det låter jo, nej, jag tror att allt det här, eller många av de här upptågen gick ut på att ungdomar skulle dra sig tillbaka i naturens sköte och få vara lite för sig själva. Och ägna sig åt själva skötet. Gynnsamma omständigheter, om man säger så. Ja, hörni, det var väl det. Då går vi från dagsläget. Nej, men gökotta är väl egentligen en ornitologisk grej? Nej, det har ju blivit det lite på senare tid. Man, det var där man drog ut tidigt på morgonen och hade picknick. Jag tror inte man var så fågelintresserad. Var man inte det? Nej. Ja, mina kamrater och jag, vi visste inget annat än att titta på fåglar. Jasså. Ja. Jan Guillou och jag var uppe i gryningen och tittade på det fåglar. Det måste du veta mer om. Ja, men inte just idag kanske. Var det så att ni cyklade ut med termo och smörgåsar och satt er i en backe. Ja, och vandrade omkring. Ja. Väntade ni på göken då? Vi skärpte blicken. Ja. Och vi tror att vi såg vid ett tillfälle en bändelkorsnäbb. Ja, du och jag. Kanske du kan intyga att det är väldigt sällsynt. Ja, det är väldigt sällsynt. Ja. Mm. Så vi har lite olika uppfattning, Janne och jag, om vi såg den. Du menar att ni inte gjorde det, och han menar att ni gjorde det. Korrekt. Mm-hmm. Nu, från dagsläget till framtidsvisionerna. Jag är så bålös. Ja, hörni. Det är ju pingst. Och förr var pingsten en väldigt stor helg. Det var ju 3 lediga dagar när våren var som mest förförisk och många passade på att gifta sig och så. Nu lär man visst gifta sig i augusti och vi har blivit av med en dag i den här långhelgen. Ja, det var väl 6 juni där som gick åt, var det inte så? Jo, det var det. Den röda dagen gick dit, så att säga. Ja. Ja. Vi hade en utmätt semestertid alltså. Men jag vet inte, innebär det att vi går från religion till politik? En intressant fråga. Ja. Jag inte... Det hinner kanske inte utveckla. Från religion till kändis fixering, kan det inte vara det? Ja, eller fanutdelning. Ja, så kan det också vara. Se på fanor. I städerna så var det för vanligt att man gick ut och ordnade gökottor, utflykter i naturen under pingsthelgen. Ska ni göra det? Ja, det har vi tänkt. Jag missar aldrig en gökotta. Så lustigt att du för det på tal. Ja. Göran och Jessica och jag ska träffas på Odenplan. Ja. Klockan 3 på morgonen, alltså pingstaftons morgon. Ja. Och då ska vi ut och titta på skator. Och skator och råttor. Ja. Vi vaknar med råttorna. Ska ni ut i naturen i helgen? Det är klart. Ja. Jag menar, jag brukar säga Guds fria natur. Ja. Mm. Av någon anledning. Då vet vi det. Ja, ska vi ta en gemensam födelsedag? Det tycker jag. Ja. Hjärtligt välkomna till ett möte med spanarna i hänryckningens tid. Vi bordet idag, Per Naroskin. Hej. Jag försökte låta hänryckt, men jag hörde att det inte gick så bra. Nej, du lät lite skräckslagen faktiskt. Astmatiskt. Ja, Jonas Hallberg. Hej. Det var hänryckt. Ja, visst. Och Helene von Zweigbergk. Hej. Hej. Det är lätt att vara hänryckt en sån här dag när vädret är strålande. Och det ska fortsätta det fina vädret över helgen. Men du, Ingvar, får jag bara fråga, det där lilla ordet hän, det är väl bort egentligen? Så man är bortryckt alltså. Ja, nej, så ska man inte riktigt tolka det. Hur ska man tolka det då? Jo, men så ska man väl tolka det. Inte bortryckt, det låter ju som om man... Bortkollrad. Ja. Vart hän? Förvirrad. Ja, just det. Man upprymd är, kanske. Upprymd tror jag är den rätta. Ja, det också kanske. Tokig, lite tokig kanske. Ja. Hänryckig. Det man är... sitter inte där och rycks. Ja, som det inte var nog med detta så är det mycket annat att tänka på i dessa dagar. I morgon eller idag, om man lyssnar på reprisen, så är det ju pingstafton. Ja, men vi har redan varit på hänryckningen. Jag kändes inte som så här överraskande. Okej, då har jag en annan sensation att bjuda på. Nämligen morsdag på söndag. Som inte har bett om. Ja. Mm. Just det. Och hörni, imorgon så är det då pingstafton. Ska ni vara hänryckta då? Ja, det blir väl lika hänryckt som vanligt. Ja, alltså, klackarna tar. Tala i tungomål funderar jag på lite grann. Men samtidigt vet jag inte vad jag ska prata om. Nej. Det spelar inte är det specifikt roll, för pingsten, den upplevelsen? Ja, jag tycker det. Eftersom det är så många olika tungomål som ska begagnas så är det viktigt vad man säger. Okay. Också. Men Per, du kanske är hänryckt mest hela tiden? Jag är lite hänryckt. Ja. Så här små hänryckt. Lagom hänryckt. Ja, Jonas, ska du ut på en gökotta?
Gärna det, var ska vi ses? Ja. Ja, ja, det är ingenting du har planerat. Nej, nej. Inte vad jag vet, nej, nej, nej. Men alltså, jag gillar naturen, jag är för naturen. Ja, det gläder mig. Till och med de som tycker om vackra blommor och träd som slår ut. Ja, du är så originell ibland. Ja. Ja. Ska vi ta en historisk bakgrund till denna dag, den 21 maj?